E-Types sorg under bröllopet med Melinda, inte bara glädjetårar. Känslorna var många när E-Type fick sin Melinda Jacobs under ett höstbröllop på Vadstena slott. Nu berättar han att han bland annat kände sorg strax innan paret sa ja till varandra. Då kom inte bara glädjetårar, utan en sorg, säger han till Expressen. Det var en lördag i september när bröllopsklockorna ringde för Martin, E-Type, Eriksson, 58, och Melinda Jacobs, 39. Ceremonin utspelade sig på Vadstena slott och dagen blev minst sagt magisk. Det är stressigt. Allt är under kontroll och nu börjar alla gäster komma till Vadstena, sa Melinda till Hänt timmar innan det var dags. E-Types stora sorg under bröllopet med Melinda, inte bara glädjetårar, utan en sorg. Oavsett stress så blev dagen allt de kunde önskat sig. Däremot dök inte bara de glada och lyckliga känslorna upp under stunden i kyrkan. Nu avslöjar E-Type nämligen att han kände stor sorg framme vid altaret. Det är i en intervju med Expressen som han berättar om känslorna som ledde till att tårarna sprutade. Väldigt mycket, men det som fick allt att tippa över var bilderna vi tagit fram på våra närmaste som inte lever längre. Så när jag såg dem, och de tomma platserna på första bänk där till exempel min mamma skulle ha suttit, då kom inte bara glädjetårar, utan en sorg, säger han och fortsätter. Det kändes som att alla var närvarande, som att jag såg dem. Jag har aldrig känt mig så nära min morsa sedan hon gick bort. Det var som att hon var där och kollade, säger du ja? Han säger ja, och sen försvann allt igen. Melinda och E-Types äktenskapsförord avslöjade oväntade uppdelningen. Inte nog med att Melinda och E-Type gift sig i år så har de även köpt ett hus som de renoverat i månader. Villan som ligger i centrala Vadstena köpte paret tillsammans för 3,9 miljoner. Precis innan bröllopet flyttade familjen in. Tidigare under hösten blev det känt att Martin valt att ge sin del av huset till Melinda, ifall att äktenskapet skulle gå i kras. I äktenskapsförordet, som de registrerade dagar innan bröllopet, framgår det att makarna äger halva huset var, men om äktenskapet inte håller får Melinda Jacobs hela huset. Fastigheten finns med som giftorätts gods, men det står preciserat att Melinda Jacobs får Martin Erikssons del i händelse av skilsmässa, avslöjade Expressen.